Den nya tobaksutredningen, vad tycker du? Jag tycker att det är synd att regeringen har övertolkat EUs direktiv och slänger in fler saker, som till exempel snuset. Det är jättetråkigt att man nu öppnar för att likställa snus med cigaretter när vi vet att det är enorma skillnader i konsekvenser på hälsa till exempel. Och att ett av skälen till att Sverige har en låg andel rökare jämfört med andra länder är för att vi har snuset. Det är helt fel väg att gå. Jag önskar och hoppas att Socialdemokraterna vågar sätta ner foten och inte fortsätta med den här förbudsiven som man ganska många områden har hållit på med.